Välkomna till Christian Möper. Jag tänker att vi börjar med att hur spännande att Robins gäng och vi drar igång en låt. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Hey baby, won't you take a chance? Say that you let me have this dance. So let me dance. So let me dance. So hold me tight, don't you let me go. So let's dance. So let's dance. Potato. Skogar som man kunde springa omkring och leka röda vita rosen i och spela fotboll som jag gillade då och sätta upp såna här små shower, ni vet, som man gjorde, man sjöng i hopprep och mimat i ABBA på min tid, så gammal är jag. Ja, men det var jättebra, verkligen. Vi ska börja med att ringa upp en hemlig gäst. Oj, vad spännande. Vem kan det vara? Oj, vad kul. Det kom ju en hemlig gäst innan här, en kompis till mig som är från Arboga som kom in och sa hej. Så där började jag redan börja. Har ni sett att Christian och jag har samma färgidé och samma favoritfärg? Ja, det är så snyggt. Svart, lila, jeans, svarta skor. Det är lite lustigt, tycker jag. Visst verkar det som att vi har ringt varandra i morse och bara, vad tar du? Ja, tar det här. Jag visste väl lika. Ja, du också. Har du också blåa jeans? Nej,
Ja, nästan. Men vi har samma frisyr nästan. Men kolla, alla här idag har något gemensamt. Det är fantastiskt. Ja, jättekonstigt. Men är det någon mening med det? Nu ska vi se om gästen svarar. Ja, vad spännande. Oh, jag har ingen aning. Precis, det är inte Anna-Lena Hemström, för hon sitter här. Men jag kan veta vem det är. Du kan veta? Oj, oj, oj. Vad spännande. Vet ni vem det är? Jag vet. Du vet? Oj, vad spännande. Adam. Ja. Hej, Adam. Det här är en Christian. Ja, tjena. Tjena. Nu sitter jag här med Anna. Hej gubben, det är min lillebror. Vad kul gubben, hur är det med dig? Jo, det är bra, hur är det med dig? Jo, men det är bra tack, vi är ju ganska nära varann. Arboga, Uppsala. Ja. Är du i Västerås? Nej, jag är i Uppsala, jag är hemma. Ja, vad kul. Vet ni, Adam har precis blivit pappa, så jag har blivit faster till hans lilla son. Och hur är det med Melker? Han heter det. Jo, han är här och sover. Så man passar på att bli upptänglig till det här programmet. Ja, men precis. Vad fint. Och vet ni, Adam är ju fantastisk. Han är mycket bättre skådespelare än vad jag är. Och sjunger bättre än jag. Han dansar bättre än jag. Så det är han som borde sitta här. Och imiterar. Han har inte kommit. Det är du som har inspirerat mig. Ja, det är ju fantastiskt. Du var ju med, kommer du ihåg det, när du var liten? Jag tror du var 1,5 år första gången du var med mig på teater. Ja, jag tvingade med Adam. Du satt... Jag kommer inte ihåg det här, men jag vet ju att jag har varit där. Ja, men precis. Du satt på armen på mig när vi repade och sådär. Så att han är miljöskadad. Ja, men vad kul! Ja, det fastnade. Ja, det blev ju det. Precis. Vad roligt. Så jag sitter och så där jättestolt. När Adam är på scenen sitter jag och gråter, för jag är så stolt över honom. Jo. Jo, det är det. Ja, men vad kul att du är med. Ska du berätta något pinsamt minne om mig nu eller något sånt där? Ska du berätta något pinsamt minne om mig nu eller något sånt där? Ja. För vackert ljus, ja. Jag minns till exempel att du var i Paris. Ja. Du och jag. Och 92% av den resan gick ut på att vi skulle bara titta på det vackra ljuset. Men det är nog det enda som har lite pinsamt. Ja, just det. Jag tvingade Adam med runt hela Paris och stod och tittade på det. Men ser du ljuset, Adam? Titta här i ljuset. Titta här, vilket ljus. Så Adam brukar ibland smsa till mig och säga, visst är det vackert ljus nu? Ha, ha. Ja, exakt. Jag släpar runt dig till alla Edith Piaf-platser där i Paris och pratar om ljus i en vecka. Ja. Just det. Där hör ni, han är student. Vad kul du var nu. Ja. Ja, Adam är en riktig ordvitsare. Han är vassare än jag på det. Ja, fast du har gått om mig. Det gjorde du när du var 3. Just det. Fast pappa berättar ju samma skämt hela tiden. Vår pappa, han har 3 skämt som han kör. Som han har. Ja, precis. Som han har dragit i 45 år. Och du har ju bara hört dem i 24 år. Men det är samma. Ja, men vad kul. Ja, vad kul att du är med. Ja, verkligen. Det här tänker man inte nej till. Nej, vad fint. Och du har ju träffat Christian på riktigt. Ja, vi träffades honom förra året. Det var på någon inspelning av en musikvideo med By the Way. Jag hade jättekul. Ja, det
kul, Adam. Ja, det är samma. Och hur ser du ut? Ja, men nu ska jag, har ju Anna-Lena med mig. Du vet, som jag har träffat min kollega Anna-Lena Hemström. Så vi ska spela en föreställning som heter Dollywood ikväll i Kungsör. Som handlar om Dolly Parton. Ja, ja, den får ni komma och titta på om ni vill. Den har inte du sett, Adam? Nej, jag har inte. Nej, ja, men det blir sen. Ja, ja, men vi kanske är nära Uppsala någon gång. Ja, du får höra av dig när du kommer till ett här litet extra. Ja, absolut. Ja, men jag kommer snart. Jag vill ju se Melker igen. Ja, han vill nog se dig också. Ja, god dag. Ja, precis. Just, jag kan börja bära honom. Jag har inte lyckats. Cirkeln är slut, eller? Det kan jag göra. Han börjar bli tillräckligt gammal nu. Han är ju 7 veckor. Ja. Eller hur? Ja, verkligen. Ja, det ska vi ordna. Men gubben, hälsa Lina och Melke jättemycket. Det ska jag verkligen göra. Så hörs vi sen. Ja, kram. Tack. Du med. Tack så mycket för att vi fick ringa upp dig. Ja, det var jätteroligt. Tack för att du fick vara med. Ja, grymt. Vi hörs. Hej, Ruben. Hej. Ja, vad roligt. Ja, det är min favorit. Eller jag har 3 syskon, de är mina favoriter. Alla. Det där här, han de... Vänta dig, va? Nej, absolut inte. Wow. Vilken kul överraskning. Verkligen, det är lite härligt liv. Ja. Och det här är här i ditt kliv. Där var du fyndig. Ja, jag har varit alldeles för mycket i Göteborg. Jag läste att du har... jobbat med Tess Merkel. Ja, i Alcazar. Ja, hur var det? Det var jätteroligt. Vi var 15. Hon kommer från Nyköping, precis som jag. Och vi gjorde en musikal som heter Godspell. Och där var vi båda med. Och hon var ju... Alla tror att hon är en sångerska och dansare, och det är hon. Men hon är jätterolig. Hon är komiker, verkligen, och var det redan då. Så att vi hade en scen mot varann i Godspell. Där hon alltid försökte få mig att bli full i skratt, och hon hade olika glasögon och hon höll på och sådär. Så att jag kunde aldrig hålla mig för skratt. Någonsin där. Och sen fortsatte hon och så blev hon disco-stjärna. Hon är fantastisk. Hon är jätterolig och fin tjej. Ja, alla papper. Titta i bilder. Jag har jobbat med Jörgen Mölnbäck. Ja, men precis, precis. Hur är det att jobba med honom? Jo, men då jobbar man inte med en person. Man jobbar ju med 85. Han är ju alla. Han är jätteduktig. Han är ju den bästa, tycker jag, av alla imitatörer. Det finns många duktiga, men han är den bästa. Han kan ju till och med spela piano som olika människor. Det är inte bara att han pratar och sjunger som olika. Han spelar piano som olika. Han spelar trummor som olika personer. Han är jättebegåvad. Så vi hade ju jätteroligt där. Och har ni sett bilden här? Här är han, om ni känner igen honom. Mm. Ja, visst är han grym. Ja, jätteroligt. Så vi har jobbat i 3 föreställningar i 2 år ungefär. Och han, ja, men det var han som sa åt mig, jag har aldrig tänkt på, han sa, Anna, du går ju och härmar alla du träffar. Nej, så det gör jag inte. Jo, det gör du visst. Ja, så, men gör det på scenen nu, gör Kattis Ahlström. Så, nej, det kan jag inte. Jo, gör det nu kör vi. Så att det var faktiskt hans förtjänst. Så jag är väldigt tacksam mot honom för att han peppade och lärde mig lite. Så jättegenerös och musikaliskt duktig kille. Det var ju hemskt. Nästa gång får du härma Christian. Ja, precis. Det skulle vara en ära. Ja, men och du har ju börjat lära dig imitera, berättar du. Ja, jag vågade inte det nu idag. Nej, men du håller på att jobba med det, vet jag. Ja. Vem är det du tänker börja med? Jag tänkte testa kungen. Ja, det är bra. Vet du vad han alltid säger?
Han säger, det var ju angrent, köpt, och komma till Christian, köpt. Vad är roligast med att vara med i kampen i klaveret? Oj, det var ju dels en väldigt rolig pjäs. Har ni sett den? Ja. Roligt manus och roliga människor allihopa. Och sen få spela på Vallarna som det heter i Falkenberg. Den här utomhusteater där det är så vackert. Och med Jojje Jönsson. Känner ni eller hur? Dagotto. Jojje, precis. Det är ju fantastiskt. Och Claes Månsson och Siv. Och... ja, men det var ren glädje i ett helt år. Och vi sa det, vi åkte ju tåg till alla turnéer och till sådär tillsammans. Och så sa vi, är du trött på föreställningen? För vi spelade 110 gånger eller sådär, samma föreställning. Så är du trött på den? Nej. Är du? Nej. Vi tröttnar aldrig. För ibland när man gör något så länge så kan man känna, ja, nu är det inte så kul. Men det blev aldrig tråkigt. Så det var ju världens roligaste att få göra. Verkligen. Du har sett den också? Ja. Ja. Och roligt för han som spelar, kommer du ihåg, han som spelar naken? Ja. Har ni sett det? Ja. Hans kläder blir stulna så får han springa naken hela tiden. Vad pinsamt. Ja, det var ju det. På repetitionerna tyckte han det var jättejobbigt. Hur mycket ska jag ta av mig? Ska jag springa runt här helt naken? Vad ska jag göra? Och sen så gjorde han det mot slutet då. Och så vi brydde oss inte om det. Men så hade vi en tjej som var scenmästare som hjälpte oss bakom scenen. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men han klättrar ju upp på ett husvagnstak vid ett tillfälle. Och det är lite svårt att inte slå sig om man gör det helt naken upp. Så där. Så, då stod scenmästaren som en tjej och hjälpte honom upp. Och han sa, jag hade ju hoppats att hon skulle stå så här. Men gjorde hon inte, hon stod så här. Men det är en superkille, Kent Wickell heter han. Kanon. Och scenmästaren är underbar också, så vi skojar om det där. När vi ändå pratar om Stefan och Christer så tycker jag vi ringer upp en av dem. Jaha! En i gänget. Ja, vad kul! Åh, vad ska jag gissa om det? Jag tror att det är Stefan. Eller? Eller Lars? Ja, vilka kontakter han har. Vilken forskning han har gjort. Vi ska se om den svarar. Ja. Ja, det är fint. Hej då. Hur tycker du det är att jobba med Anna? Det är hemskt. Hon är en jättegod tjej och duktig och energisk. Och nästan lite för energisk ibland. Jag tycker hon skulle driva sig lite mellan andra. Men hon är en stor glädje för idag. Och detsamma, Siv. Vad roligt att höra dig. Ja, de är underbara, vet du, jag är kär i dem. Ja. Ja, de är så sköna. Alla var och hälsade på oss. Jag kom ju ner från Småland, från ett litet ställe som heter Alsmo, som ligger mellan Växjö och Kalmar kan man säga. Och så är jag lite engagerad i PRO, inte så är jag lite. Och då var Anna och hälsade på oss och gjorde en jobb. Ja, vi lyssnar. Ja, det var så tyst. Om vi aldrig skulle glömma vad hon hade varit så fick hon ett par raggsockar. Ja, de var jättefina. Det var ljusblå och så röda ränder på. Ja, nej, det var underbart. Men vad kul att höra dig, Siv. Hur har ni det i Norrland? Vi sitter precis nu och äter lite lunch på Höga Kusten. Åh! Och tittar ut på Härligt. Jag spelar i Sundsvall, vi har två föreställningar där i
fyra och är vi halv åtta. Åh, vad roligt. Ja. Och så fortsätter vi till Gävle imorgon. Mm. Sen åker vi hem på måndag. Ja, vad skönt. Ja. Åh, du måste hälsa alla jättemycket. Ja, det ska jag göra. Jag berättar för dem att jag väntar på att han ska ringa Christian. Ja, men vad gulligt att du... Vad sa du? Du visste inte att jag skulle ringa. Ingen aning, jag är jätteglad att du ville. Ja, ja. Utan nej, han kräckte jag med. Han är så snygg. Du ska... Ja. Jag får gärna lite bild på Facebook. Ja, precis. Och vet att vi har klätt oss nästan likadant idag utan att veta om det. Ja, så han har lila slips och svart skjorta och jag har svart jacka och lila tröja. Ja. Hur har han det då så rent civilmässigt liksom, är han upptagen eller är han Jag tror att du kan lägga in en stöt. Ja, du har ju Johnny, just det. Ja, men du, jag ska nog fundera på det här. Det var ett bra tips, Siv. Det är klart, jag är lite för gammal, det är jag ju. Ja, det är sant. Det kan vara så. Men bra tips. Jag ska försöka. Nu är du Christian, nu ligger du löst till. Ja, men jättetrevligt. Och tusen tack, Siv. Ja, ha det så bra. Du är med. Hej då, Siv. Tack snälla, kram. Hej. Tack detsamma, hej. Hon är ju bland det roligaste som går i ett par skor. Eller hur? Ja, jag sätter henne på vallarna. Ja, visst är hon. Ja, ni hör ju hur rolig hon är privat också. Hon har ju exakt samma dialekt. Ja, visst. Jag tror att hon har lagt sig till med den bara. Just det, nej. Hon är ju verkligen smålen i det. Så hon är. Mysig hon. Ja, hon är jättefin. Hon är jättefin. Vad roligt, fick en kille. Han har jobbat. Det är otroligt. Vad duktig du är. Det var inte lätt att få tag på oss. Nej, jag förstår det. Lyckades du? Ja, du får berätta sen hur du lyckades. Ja, precis. Hon är överallt hela tiden. Vad roligt. Visste ni, och vet ni om det här? Vad som ska hända? Eller är det överraskning för er också? Ja. Spännande. Du har ju varit med en dobido. Ja. Med Claes Malmberg. Ja, visst. Hur var det att vara med honom? Oj, det var jätteroligt. Verkligen. Han är ju sån där som improviserar och hittar på saker. Precis vad som faller honom in. Så det är bara att hänga med. Och det var roligt för att här, nu så där. Han har ju varit med i Dobido i alla år. Han har varit med i alla omgångar. Han har aldrig vunnit. Och jag är ju sån här tävlingsmänniska, det är där Anna-Lena. Som liksom måste vinna när jag är fortfarande. Och han hade aldrig vunnit och tänkte, vi ska vinna. Jag ska vara den första som vinner honom. Gissa. Jo, Malmberg! Yes! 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 Då var han glad. Han var glad. Det var jätteroligt när vi sjöng någon låt. Vad heter den? Give me some loving. Give me some loving. Så skulle jag spela saxofon i början. I introt där det är ju sax där. Så skulle jag spela gitarrsolo i mitten. Och så hade de inga såna här trådlösa mikrofoner. Så jag var tvungen att ha en mikrofon i handen. Det gick inte att spela sax med en mix. Fick jag sitta bort den. Och så tryckte jag där. Och så fick jag sjunga lite. Och så tar vi där gitarren, solo. Och där var vi tillbaka. Så det kan man se om man ser det på YouTube. Så är det lite logistik. Jag tror att jag har sett det. Ja, då ser du det. Plocka smyckar och instrument hit och dit. Det var den största utmaningen. Hur var det att spela Claes Månsson? Jätteroligt. Han är ju världens snällaste människa.
Och sen fick jag spela världens elakaste människa i den pjäsen. Jag håller med dig. Så på tågen till på egen föreställning så att vi pratade om känslor, om livet och hur mår du, hur känns det? Och bla bla bla, kärleken, vad tänker du? Och sen så gick på scenen så var det så här, så hade jag någon scen där jag stod och grät för min man hade varit otrogen. Och så, oj, han är så ledsen och min man och bla bla bla. Jag vet inte vad jag ska göra. Och så säger Claes någon som, håll käften! Så kontrasten. Han var riktigt duktig där. Ja, jättebra. Han är ju så rolig. Du har ju även spelat med Eva Rydberg. Ja, visst. Ja, gillar ni henne? Ja. Ja. Hur var det att spela med henne? Oj, det var ju stort. För det var ju en sån här barndomsidol. Som jag har sett på tv och ja, filmer och allt vad det är sådär som Trolltider. Jag vet inte om ni kommer ihåg den. Ja, jag gillar också den. Jag älskar den. Eller hur? Och där var ju hon med. Så det växte jag upp med. Det var ju så här, hon var ju stor. Jag bandade hennes shower på VHS och satt och tittade på. Och sen plötsligt en dag så var jag på en restaurang i Stockholm med en kompis. Åt middag. Och så var Eva där. Då hade jag träffat henne. Så hon sa, hej, vad kul. Du, jag har en koll till dig nästa sommar om du vill. Jag bara, ja. Vad kul, men jag trodde inte det var sant. Och sen så ringde hon ett tag senare och sa att du ville vara med. Så det var ju en dröm. Både för att spela med henne och vara på Fredriksdal. Det var ju också sådär som jag satt och tittade på VHS-kassett. Där man bandade Nils Poppe-föreställningarna från Fredriksdal. Och så tittade om och om igen och tänkte att oj, det är ouppnåeligt. Men nej, så det var fantastiskt ut. Verkligen. Anna-Lena har också spelat där med Eva. Och där var det, gud, det kan jag berätta om du, första dagen vi skulle jobba. Jag kom till Helsingborg där jag skulle bo då den sommaren. Och jag kände ingen i den här ensemblen. Jag kände en tekniker och Eva, och så var det kanske 40 personer som var nya för mig då. Och så skulle vi börja pjäsen, då går man upp på scenen, de som är med i första scenen skulle gå upp och spela den. Och pjäsen började med att jag och Sven Melander skulle ha en scen. Och jag spelade en sån här våpig servitris som flörtar med han som äger kaféet bakom hans frus rygg. Och så tänkte jag att här sitter alla människor jag inte känner och ska göra det första. Så jag går upp på scenen och så går jag fram till Sven Melander och säger, åh, René, kyss mig, håll om mig och gör allt det där som gör mig galen av åtrå. Men det är också ett sätt att presentera sig för jag gör det för första dagen på jobbet. Det var lite tufft. Sen sa regissören, men Anna, du är inte säkert att du ska göra den på fransk brytning utan du kan ju prova på din hemdialekt. Ja visst, tänkte jag. Mm. Och då kan jag tänka er, mig, jag har svart tajt kjol, tajt vit blus och sån här peruk, mörka lockar sådär. Så glider jag fram till Sven Melander som spelar René och säger, hörru du René, kyss mig, håll om mig, gör allt det där som gör mig galen av åtrör. Ja, nej, det blev inte det. Jag förstår inte varför vi inte använder det. Ja, så det var jättekul tid. Jag har en videohälsning till dig. Har du? Oj, det är så fantastiskt. Vilken liten penna han har, har ni sett det? För stora bokstäver. Eller för stora bokstäver. Ja, kanske. Det var jättehäftigt, jag har aldrig sett något sånt. Har ni sett en sån? Nej. Nej, superfin. Nej! Kryddan Pettersson som var med helt apropå, om ni kommer ihåg. Och vi spelade i somras ju. Han lägger jättemysigt. Det är fantastiskt. Och vi hade sån här
Oj vad vi har hånglat i sommar, kan jag säga. Vi hade så många kyssscener. Jag skulle förföra honom. Fast inför några hundra personer varje kväll. Så det var lite extra. Det var väldigt fantastiskt. Och Niklas Jönsson var ju, såg jag. Vad kul. Som jag också har spelat med. Som är i Halvvägs till himlen. Ja, vad roligt. Begravningsentreprenör. Ja, en dag ses vi så är det. Inte alltför snart. Hur kommer det sig att du började imitera? Det var ju Jörgen Mörnbäcks fel. Faktiskt. Så, jo, det var det. Jag har aldrig tänkt på det. Jag har aldrig tyckt det är kul med dialekter och sådär. Och försöker lyssna på hur folk pratar och se vad det är som gör att det låter sig och så. Och så där. Men jag hade tänkt på att jag har gjort det. Förrän Jörgen sa att du härmar ju alla, så kom igen, gör det på scenen också. Så det var ju, det var hans fel, eller förtjänst. Förtjänst. Ja, förtjänst, ja, precis. Ja, han är jättefin och peppade och ja, gav små tips. Har du träffat någon av dem du har imiterat? Ja, det har jag. Jag är ju kompis med några av dem, det är lite konstigt. Men absolut, Annika Andersson till exempel, Babben Larsson, vilka är det mer? Lill Lindfors, ja just det, precis. Ja, jo det har jag gjort. Så det, ja visst. Men jag studerar dem inte privat. Jag tycker jag håller på folk och, jaha, nu ser hon så, det har den gesten. Det gör jag inte, så är jag avstängt. Precis. Vilken var den första kändisen du imiterade? Det var ju Kattis Ahlström, för att Jörgen sa det. Och sen, vad var det med? Drottningen var nog ganska tidig, tror jag. För han ville göra kungen, och så sa han, jag har alltid gjort kungen själv. Så att jag vill att han ska prata med Silvia. Men det kan inte jag göra, så jag sa, jo, kan visst, nu gör vi det. Ja, okej. Okay. Så då satt jag med och tittade på henne på YouTube, eller fanns det då? Nej, inte riktigt. Jag är så oerhört gammal. Men nej, så jag tittade nog på sånt jag hittade på gamla kassetter och försökte lyssna på henne och se vad hon gjorde. Och försökte lära mig där. Och sen så gjorde vi det där numret i ett år, så då fick jag göra det ofta. Så då kunde jag försöka finslipa lite på det. Så de två först, Kattis Ahlström och drottningen. Jag fann att Jörgen tyckte att Kattis Ahlström har en hennes syster som ju är med i Spanarna på P1. Att de lät så lika. Så det ville han att jag skulle göra båda systrarna. Så att jag pratade som den ena så här och så. Vad tycker jag om det här, Kattis? Jag tycker det är jättebra, Gabriella. Ja, vem är jag egentligen, Kattis? Jag är Gabriella. Är jag? Nej, jag. Alltså, vilken kändis skulle du vilja imitera? Susanne Reuter, men det kan jag inte. Jag har försökt i Partaj, men jag tyckte att jag gjorde något bra. Men hon skulle vara väldigt rolig att kunna. Och Carola har jag gjort i både tv och radio. Men jag ska jobba på att göra henne bättre, det är min plan. För hösten, jag ska försöka göra henne i vinter. Det är min plan. Så jag ska jobba på henne bättre, tänkte jag. Ibland får man så kort tid på sig när man ringer från någon radio eller tv och säger, kan du göra Carola? Ja, när då? Imorgon? Okej. Okay. Youtube. Så, ja, det är ett mål. Carola. Och Susanne Reuter tror jag att jag kommer att få till, men jag skulle vilja det. Men du som sagt har imiterat och har börjat där med kungen. Vem är din nästa? Jag har inte bestämt den. Nej. Carola också. Ja, precis. Nej. Om du gör det först. Eller Jojje Jönsson kanske. Davotto. Det här skulle vara kul. Ja, ja verkligen. Det vore inte roligt. Tror det. Ja, men det. Han är bra. Som avslutning. Skulle du vilja bli drottningen? Ja. Precis, vi kan se vad som har hänt med henne sista året. Jag kan prova om hon är med. Vilka, är det någon kamera här? Ska jag ta för publiken här att hon möter dem? Där är det. Är iPaden som är?
Och sen här är en kamera. Just det, och där har vi bilden. Just det, men då får ni komma in i bild, helt enkelt. Åh, oh, det var den myggan. Det var en rundgång. Syns jag? Nej, jag syns som jag står. Det gör jag så. Ja, då får ni tänka när kungssången spelar. Kan inte ni sjunga kungssången? Ur svenska hjärtans djup en gång, en samfälld och en enkel sång, som går till drottningen fram. Kära, någon? Väldigt spännande att vara här på Arboga. Mina känslor är lite all over the place. Men som alltid måste man ta smeden dit man kommer. Och jag har fått så många barnbarnen på sistone. 17. Låter de som. Men de är bara 5. Och barnbarn, det är som alla säger, det är verkligen livets dessert. Nej, vad säger man? Barnbarn är livets eftersprätt. De är söta, beroendeframkallande och man blir otäckt mätt om man får för mycket av dem. Men det är så fantastiskt med alla roliga saker som sägs på slottet nu för tiden. Senast igår kväll så hörde jag en liten, liten röst som sa: snälla du, komma, läsa mig, bok. Oh, han är för söt, Carl Gustaf. Och sen häromdagen så gav faktiskt Estelle ett av mina bästa råden som jag fått i livet. Hon sa: mormor, om någon pratar strunt bakom ryggen på dig så är det bara att pruttar. Ja, det är ett skitbra råd. Så att, när jag träffade hem till veckans reporter förra veckan så hade jag en rejäl brakare på gång. Men Estelle, det är precis som hon säger. Det är precis som i Bibeln hon säger. Man ska inte baktvätta någon bakom deras ryggmärg. Och man ska inte kasta spjut i radhus. Fin dag. Och dig, Christian, höra bandet och allting. Tusen tack. Innan vi avslutar så Stina Dabrowski, hon hade ju det här när folk hoppade. Mm. Men jag har en utmaning som alla gästerna ska få göra. Mm. Oj. Spännande, vad tror ni att det är? Du vet, musikerna? Nej. Oh, jag fattar. Den här asken har en öppning. Ja, just det. Vill du försöka? Absolut. Åh gud, det här är min morfar. Det här har jag hållit på med. Det logiska borde vara så. Det är här, men det är... Hur lång tid har man på sig? Ja, men precis, tre dagar. Tre dagar hörde jag. Då får jag lösa det här. Vänta, får jag inte lösa. Den är fast. Det måste ju vara något jätteenkelt. Det ser ut som en tändsticksask. Så. Och här ser det ut att vara öppet. Här är igenlimmat. Så det går inte att trycka, det går inte att dra. Det är säkert något att man ska dra uppåt så. Man tror att det ska vara där. Fast det är inte det, tror jag. Vänta. Så det är inte så mycket som rör i den här. Det är något i. En kula. Hörru du, det här går jättebra. Men. Vill du avslöja? Ja. Nej, vad det slår. Åh, det är alltid kul på det. Tävlingsmänniskan. Ja, jag vet. Ja, just det. Varför syr vinnarskallen för sig snäll här? Ja, det var bra. Skulle jag
kan få en autograf av dig? Absolut, med den lilla pennan. Oj, det här. Nu ska vi se. Här långt, är det Glenn Hussein? Ser ut som han fanns till. Nej, Peter. Jag vet inte vem det är. Nej, då ska jag skriva läsligt. Oj, det här går hjälp. Här är tränings, vad heter, styrketräning samtidigt. Oh. Det börjar så snyggt, det ser ut som en sexåring som ska göra det här. Jag får bli vänster. Dubbelhandsfattning. Ja, precis, jag blir lite till vänster. Hålla pennan still och flytta blod. Ja, precis. Nej, men vänster var inte lika trött nu. Jag höger igen. Jo, den här. Jo, det här. Nu börjar jag få in svunget. Så. Och som tack för att du kom så ska du få en present av mig. Nej, men vilken fin. Oj, har ni sett? Oj. Precis. Har du gjort? Ja. Nej, det var superfint. Vad ska vi gå för att titta på? Bokvikning heter det. Bokvikning, tusen tack Christian. Tack för att du kom. Tack själv för all fin fixa. Nästan. Den 12 november möter jag skådespelaren Robert Molander. Välkomna då. Varsågod. Ja, kanske det.